Det är spännande med SET för att det är ett globalt företag och lokala lösningar vi kommer på i Falkenberg kan man lyfta till en global nivå och att vi kan samarbeta över gränserna på det sättet. Mina kollegor betyder givetvis jättemycket för mig. Man ska kunna lita på sina kollegor, att man har ryggen om varandra. Vi har väldigt kul ihop. Som företag så tycker jag verkligen att SET har tagit tillvara på mina styrkor både som person och i mitt arbete. Jag tycker också det är kul att kunna se en produkt växa fram, men också se dem produceras här. Om man vill vara med och utvecklas inom ett företag som har sunda värderingar och bra produkter, då är SET rätt företag.